Idag ska vi kika på två appar och det är Cosmo Intercompany och Cosmo Data Integration Framework. I grund och botten är det samma teknologi men det är två olika licensieringar. Om vi börjar med att titta på Cosmo Intercompany är en funktion för att automatisera flöden mellan två bolag. Det kan vara så att vi har ett säljbolag och vi har ett annat produktions- eller lagerbolag och vi behöver ha internhandel mellan dessa två bolag. Ett exempel är att man lägger en inköpsorder i ett bolag som ska bli en försäljningsorder i det andra bolaget. Detta måste konfirmeras tillbaks. Därefter så sker en leverans och så behöver leveransinformation och ekonomisk transaktion i form av fakturor gå emellan dessa två bolagen. Det spelar ingen roll om dessa bolag ligger i samma miljö eller om det är två olika miljöer och vi behöver integrera via webbservice och XML-meddelanden. Så länge det är Business Central så kan vi skicka det här meddelandet mellan de olika bolagen. Cosmo Intercompany bygger på Data Integration Framework som är den själva tekniska lösningen och den kan vi också använda till att skicka all typ av information mellan databaser. Och där använder vi oftast för grunddata där vi vill dela samma kunder, samma leverantörer, samma artikelregister och så vidare. Vi behöver inte skicka all data på en gång utan vi kan bara skicka förändrad data och på det sättet så underlättar man administreringen av integration mellan flera bolag, så kallad multi-company. Vi ska ta och kika på hur man sätter upp det här. Från Data Integration Frameworks inställningar kan vi välja mallkatalog. Och här har vi olika mallar för att skapa mappningar för olika integrationer. Som grunddata som kunder, leverantörer, artiklar men också intercompany orderflöden. I rollcentret för dataintegration ser vi nu mappningar som vi har läst in. Här kan vi se alla intercompany-mappningar och alla masterdata-mappningar. Om vi öppnar till exempel intercompany för inköpsorder till försäljningsorder så har vi alla inställningar här. På mappningskortet kan vi öppna alla inställningar och här ser vi hur datat kopplas mellan de olika posterna och är helt definierbart om man skulle vilja ändra någonting. Vi behöver sedan definiera de företag som vi ska integrera emellan. Och vi kan sätta upp flera olika bolag. Och antingen är det bolag i samma databas eller i en annan databas där vi pratar via webbservice. När vi har satt upp våra olika mappningar och vilka parter så mappar vi dessa meddelanden mellan bolagen. Vi har också möjlighet att sätta upp e-postnotifieringar om någonting går fel och vi har också meddelanden här i Admin Center att meddelandena mellan bolagen har gått korrekta. Ibland behöver man också sätta upp konverteringar, till exempel om olika värden behöver mappas mellan de olika bolagen och då kan vi hantera det också i integrationen.